blir den. Ja, den här är hals. Den hade lite mer bett den här. Ja, den hade... Men det funderar också på hur hög den ska vara. Så nu är den så hög den kan vara utan att det skorrar när man trycker på översta bandet. Signal, för den 57 plus kallas den. Den ja, precis. Syr över lite grann sådär, mitten. Håller de sig lite mer i skinnet sådär. Mm. Och här går också, det är lite spännande att när man har båda två då. Jag tycker att de kompletterar varandra i mitten, för då får man både, den här har mycket rundare, fylligare ljud och den där är mycket vassare. Stängarna ska sätta sig lite grann, men jag upplever ju inte att det inte finns något. Det är så känsligt också hur hårt man trycker när man ska ta oktaven till exempel. Och framförallt första bandet här. Kan man ju liksom pitchbända bara genom att trycka hårdare. Men liksom bara genom att trycka rakt ner så pitchbändar man också. Men så är det ju alltid att du kommer ju liksom på något sätt hamna i ett läge där du blir kompis med gitarren. Jo. Så. Så har du lite högre så här jumboband eller något sånt där, så blir det helt annorlunda. Tänker jag, än om du har... Man vänjer sig också vid det, tror jag. Mm.